Hej, Nisse Molinder heter jag. Nu tänkte jag filea röding som också är en rundfisk, men det är en liten annan teknik och jag behöver egentligen bara en filékniv för det här. Jag går in på samma sätt som på gösen, så går jag in bakom fenan ner till ryggbenet. Så skillnaden är att jag viker vid ryggbenet där nu och så följer ryggbenet ut hela vägen. Här har jag nu kvar, dels har jag kvar från fenan här, sen har jag den här nedre fenan som jag skär bort så. Sen följer jag de här strålbenen så tunt det går. Och sen försöker jag då få bort resten från fenan också så tunt det går. Sådär. Rödingen brukar man ju ofta servera med skinn. Jag visar en gång till hur man tar bort fenan, bort bukbenen eller strålbenen som de kallas. Sådär.